god morgon, säger jag. Idag är det den... ja, det är tisdag, den 21 mars. Och jag inväntar en leverans från Willys idag. Och det är bland det bästa jag vet. Det är när jag får levererat mat hem. Fylla på alla, allt... se till så att alla har nödvändighet och så hemma. Sitter vid mitt sminkbord. Ska ta tag i mitt lilla face. Inte något överdrivet utan bara med så man känner sig lite trevlig. Det viktigaste för mig är ju ögonbrynen. Har jag ögonbryn så behöver jag inte bry mig mer. Det är inte så noga, jag ska inte ut och göra något speciellt idag, så det är mer bara känslan. Nu är de på plats, mer eller mindre. Och så lite rås. Sen är jag ganska så nöjd faktiskt. En dag tänker jag att jag spelar in mitt sminkbord, hur det här ser ut och även vilka produkter och så jag har. Jag försöker att inte handla mer produkter och sådär mer än nödvändigt, mina favoriter. Just av den anledningen att jag har för mycket. Jag har haft en del boxar varje månad och sådär. Som har gjort att det har blivit mycket som egentligen inte behövs här. Så är det med det. Fit for fight, nu inväntar vi Willys. Tidigare i morse så sorterade jag kyl. Så att jag kommer att lämna både förebilder och efterbilder. Det är ganska så trevligt. Jag brukar gilla det när jag tittar själv på YouTube. Så jag tänkte, kan dela med mig av mitt också. Som jag förklarade i föregående video, introt här så att säga, så har vi ju även två katter. Så jag tänkte visa den ena, han heter Exist. Exist är från en känd seriespelare som vi tycker mycket om här i familjen. Vi håller på laget Nippa, alltså Ninja Sin Pyjamas, och har gjort i väldigt många år. Så han fick äran. Han ligger här ner bäddad i sin lilla. Han är så söt. Hej gubben. Hej Exist. Hej. Han är så kärlig och gosig. Och min andra katt heter Basse. De är bröder så de bråkar ganska mycket. Just nu vet jag inte riktigt var han befinner sig. Men... så fort jag får tag på honom här så ska jag visa även honom för er. Basse. Och här har vi vår lilla Kise. Andra Kise. Basse. Tillsammans med min äldsta son. Gabriel som har studiedag idag. Så han myser ner sig här vid sin dator. Som sagt, vi är en gamingfamilj här så att... spel och datorer och teknik och sådär är väldigt viktigt för oss.
I'm 40 and right, right, come. Business change, yeah, I like, I ain't always. Get in money, nigga, that my man. Att det är skrivet i sten och tror det. Mot ett litet lagbygge i form av Goodfellas. Kanske kommer att vara två olika typer av serier som kommer att bedrivas. Åtminstone på CT-sidan. Här får vi se. Vi har en tidig liten simpan baby. Lurk position 11. Löser med 0-9. Ganska insta tidigt. Hon lyckas dessutom falla bak. Ingen trade på den. Han stod alldeles för solo. Kan inkassera P250. De gör det möjligt och vi ser där ingen mappkontroll whatsoever i princip. Vi har William som är lite nyfiken upp för att kolla här troligtvis. Kommer spotta en tvåstack på banan.